Samtalsämnet har kommit upp så mycket, alltså säkert 4 gånger den här veckan. Det är alltid så här, men Vilma, du är väl morgonpigg? Du gillar väl gå upp tidigt och sådär. Det är väl något som folk gillar att prata om, tydligen. Men jag tror jag tänkt på det lite extra mycket också, för att jag har gillat att gå upp tidigt. Alltså jag har varit en morgonmänniska tidigare. Men alltså, jag är inte det längre. Icke. Och då var det någon som bara, men är du kvällsmänniska då? Jag bara, absolut inte. Det är någonting jag inte är och kommer förmodligen aldrig vara. Men här har vi en morgonhund. I alla fall. Det här var den enda mjölken jag hade hemma. Jag gillar Sproud. Inte så stort fan av vaniljsmaken i kaffe, men jag har inte så mycket till val. Så det får bli den här. Men annars gillar jag Sproud väldigt mycket. Men det kommer faktiskt en ICA-leverans hit. Jag beställde den igår kväll, så att jag tror det var mellan 8 och 10 eller någonting den skulle komma. Och då har vi beställt mycket havremjölk. Det är faktiskt så att, som ni märker, så är jag helt själv hemma. Och det är för att min kille är ute och reser. Och lite blandat jobb och nöje, tror jag. Så jag och den här tjejen ska vara helt själva i 10 dagar. Och det är så mysigt och roligt. Men det är ju en valp, så det är ju konstant upppassning också, så att det, jag kommer nog vara, om jag var trött innan han åkte, så kommer jag nog vara trött när han kommer tillbaka, tyvärr. Men jag är väldigt glad för sällskapet. Något som har blivit nu när jag är själv och när hon går upp så tidigt, är att det första jag gör när jag äter frukost är att börja jobba lite, typ fram till 8. Då börjar jag liksom fixa mig och borsta tänderna och allting sånt. Jag vet inte, det har bara funkat bra för mig. Och nu när jag jobbar hemma så är det lite lättare att kunna göra så. Det som kan vara lite nice den här timmen, jag ska redigera lite julkalender-content. Och det som känns lite mer okej är att jag kan lyssna på min ljudbok medans. Och den jag lyssnar på nu heter Jag kan ha fel. Ja, sannolikt blir det så att vi ber dig komma på fortsatta intervjuer hos oss på huvudkontoret i London. Men får jag ge dig ett litet tips inför det besöket? Ja visst. Jo. När du kommer till London för vidare intervjuer hos mina kollegor, försök då verka lite mer intresserad av arbetet. Jag förstod såklart vad han menade, men blev överrumplad av att det märktes så tydligt utåt. I den här tiden var jag, som så många i den åldern, en ung människa som sökte ett liv. Då gör man så gott man kan med det. Ibland innebär det ett visst mått av skådespeleri, som att låtsas vara mer intresserad av något än man egentligen är. Men just den kvällen hade mina skådespelartalanger inte riktigt räckt hela vägen.
Det är dags att fixa mig lite. Och jag har alltid min lilla kompanjon här. Alltså det är det mysigaste som finns. Hon vill alltid sitta och titta på. Eller ligga och sova när jag sminkar mig. Och det passar väldigt bra för jag fixar ju mig här i sovrummet. Så hon kan alltid lägga sig i sängen. Vilket hon alltså älskar att göra. Så ska fixa mig lite. Och sen ska vi ut igen. En promenad. Innan det är dags att jobba. Alltså den här känslan. Tvätta borsten. Sen är den ren och torr. Att användas. Okej, och det är faktiskt så att jag även lyssnar på en annan bok. Och den här har jag läst tidigare. Och jag kan ju säga att jag lyssnar ju alltid mina böcker på Next Story. Och det är ju så roligt för att nu har jag jobbat med dem alltså väldigt många gånger. Vilket är så kul eftersom jag alltid lyssnar via deras app. Och den här videon är i samarbete med Next Story. Och är du också sugen på att läsa eller lyssna så har jag en länk i beskrivningen som ger 50 dagars provperiod. Så 50 dagar, det är sjukt länge. Och det här erbjudandet gäller för både nya och återkommande kunder. Och återkommande kunder alltså som kanske inte har ett aktivt konto just nu. Och under den här provperioden så kan man lyssna eller läsa i sammanlagt 20 timmar. Så det är länge. Så himla bra. Men i alla fall, nu så lyssnar jag på en bok som jag har läst tidigare. Det här, alltså ursäkta om jag typ alltid bara tipsar om så här personlig utveckling, böcker. Jag försöker tipsa om lite andra också då och då. Men om jag vanligtvis tipsar om personlig utveckling så kan jag säga att nu är jag inne i en period där jag, alltså det finns ingenting annat. Det ger mig så mycket och jag är lite besatt. Den här heter Snacka snyggt. Och jag vet att jag läste den här för flera år sedan. För att då skulle jag börja ha lite föreläsningar. Vilket jag haft lite då och då. Jag liksom tränade jättemycket på scenskräck. Och prata och snacka snyggt. Helt enkelt. Men för att verkligen tillägga. Det här är ingen bok som bara handlar om retorik. För att liksom ha föreläsningar. Utan det är så jäkla viktigt i verkligheten. Och alltså, kan man master att snacka bra så shit vad man kan komma långt i livet. Alltså, det, ja, jag bara säger det. Men jag har alltid haft väldigt svårt att prata och hitta ord och säga rätt och så. Så att den här boken passar mig väldigt bra. Gör nästa borste rent också. Som sagt, alltså jag är beroende av det här. Och för att typ, okej, ni ska förstå. Det finns ett citat jag läste för ett tag sedan. Det var den som fick mig att bara shit, alltså så här, snappa upp där igen. Bara shit, jag måste lära mig att bli bättre på att prata. Och det är, it's not what you say, it's how you say it. Och jag tycker det här förklarar typ allt. Alltså för att det kan vara 10 människor som säger exakt samma mening, men du kan tolka det på helt olika sätt. Du kan bli arg, ledsen, glad, inspirerad, beroende på hur de säger den här meningen. Men att lära sig att prata bra, shit, vad det kommer ge en mycket. Det är en sån här street smart grej. Ja, och länk i beskrivningen om jag inte sa det, så får ni 50 dagar gratis användning. Men den här förmågan kan tyvärr bli ett hinder när vi tittar på människor. Vi tror oss veta vad de kan och inte kan, om de är snälla eller mindre snälla. Ditt utseende spelar roll, stor roll. Det kommunicerar. Och vad du kommunicerar beror helt på var du är någonstans. Men vi ska inte hänga läpp över att människor kanske tänker fel saker om oss, utan vi ska sätta utseendet i perspektiv för att vara steget före fördomarna. Och inte bara det, vi ska vända fördomarna till fördelar. Oh, jag tänkte egentligen byta om, men det är lite för skönt att ha på sig det här sättet. Det börjar liksom bli kallt ute och det är så svårt att byta om då tycker jag, när man har liksom mysiga kläder. Alltså det sista jag vill ta på mig är liksom jeans. Men jag tänker att jag ska faktiskt träna lite senare idag.
Så... Och nu ska jag bara jobba hemma. Ja, i alla fall. Så jag tänker jag har på mig det här sättet. Sen så kan jag inte på mig lite träningskläder då. Och gå runt i. Men det här är, by the way, från ett av mina typ nya favoritmärken. Knappt vet hur man uttalar. Väldigt nice, väldigt nice. Så jag på mig det här lite till. Sen byter vi om. Okej, det blir en till kaffe. 10-kaffet. Viktigt. Nej, men jag ska ha... Men om ni såg min förra vlogg, men... Jag har börjat ha lite möten en gång i veckan med min mamma. Och det är för att hon hjälper mig med väldigt mycket som jag inte hinner med. Så ja, det är alltid väldigt, det är väldigt roligt faktiskt. Och jag vet inte om ni har tänkt på det, men jag har ju flyttat ut kontoret lite här till köket. Och det är ju lite för att Emil är borta. Så att jag tycker det känns lite konstigt att sitta i kontoret liksom, jag vet inte, när ingen är här. För det har vi ju mest för att vi båda jobbar hemma och så vill man vara lite liksom för sig själv för att fokusera. Men det kändes mysigare att sitta här ute och jag vet att Sally gillar liksom att vara här. Så då känns det bättre för mig också. Men faktiskt innan vi hoppar in i det mötet så... Vad tycker ni liksom allmänt? Jag har ju tänkt mycket på det här rummet. Jag har hatkärlek till det för det är så behövligt för oss. Framförallt för garderoberna. Jätteviktigt. Nästan som man borde haft det liksom hela vägen. Jag vet inte, i början så gjorde vi liksom, vi bara okej, vi ska ha garderober och kontor. Så det känns lite som att man vill liksom göra något mer. Men det är ändå så pass litet att det inte går att göra så mycket heller. Min bästis, hon tyckte vi borde ha liksom någon slags bäddsoffa eller någonting som man kan ha lite som ett gästrum också. Vilket är bra, sen är vi inte gäster varje dag, men ibland. Det egentligen som jag har sett, det är att det finns en, alltså, en soffa kanske blir lite mycket här. Men det finns en fåtölj som är typ som en bädd. Fåtölj? Nej, vad kallar man det då? Ja, det blir i alla fall en säng. Och sen, alltså jag vet att när vi flyttade in hit så var jag mest taggad på bara, fan så vad nice älskling, att vi kommer ha ett rum där vi kan bara slänga in en massa skit ibland när man liksom inte orkar städa eller orkar fixa ordning ifall någon ska komma hit eller sånt. För det vet jag, det hade vi liksom inte förra lägenheten, det gick inte att ställa någonting någonstans. Men, freak som jag är, så får jag ju panik av tanken att slänga in massa grejer här också, för jag vill att det ska vara fint, för att det är ett så fint rum. Nu gör vi det en del, men jag mår ju dåligt av att vi gör det. Så jag försöker påminna själv, bara, det var ju därför liksom det här skulle vara så bra också. Men det är liksom för fint rum för att bara lägga massa grejer. Emil är lite sådär, vi kanske köpte en för stor lägenhet nu liksom. Behöver vi verkligen det här rummet? Och ja och nej liksom. Behöver förvaringen. Alltså kameran på den här datorn är sjuk. Man kanske inte ser. Men alltså den är så bra. Och för er som undrar så det här är ju inte liksom några riktiga glasögon. Det är sådana här blue light. Bra när man sitter framför datorn och eller om man bara vill gömma ansiktet lite. Det kan vara skönt. Hej! Hej! Hur mår du? Ja, men jag mår bra! ICA-beställningen som jag la igår kväll. Som jag tänkte så här, men nu, varför liksom kommer de inte? Jag brukar få en bekräftelse liksom att ja, men nu har vi packat in order, är vi på väg. Lite sådär. Men det är imorgon jag har beställt. Jag kollar fel på datum. Ja, ja, det är inte hela världen. Men lite synd. Jag hade ändå... Oh, jag handlade igår med massa nice grejer. Nu hämtade jag några burkar och grejer i bilen. Oj, vad jävlar. Och så har jag liksom ett miau-ljud.
Så jag kollar upp för jag tänker att jag vet inte om det är en katt typ. Men nej. Oj, oj, oj. Vad glad han blev för den uppmärksamheten. Och han bara fortsatte och fortsatte. Den byggaren. De stod på typ ställningar liksom och höll på att renovera fönster. Och ännu sjukare är att det är liksom inte första gången någon gör det här mot mig. Första gången var i Rom när jag var 16 eller 17 år. Då gick det jättemånga män och miaua och liksom ville ha uppmärksamhet. Eller om de trodde att de var katter eller något. Ungefär den nivån på IQ. Verkade de ha i alla fall. Jag bara älskar män i den här världen. Så jäkla härliga. Så jag har suttit 2 möten till och redigerat lite pratannonser. Nu ska jag iväg på lite ärenden. Men jag kommer lämna den här lilla skruten själv. För det är bra ibland att bara... Nu är hon jätteduktig på att vara hemma själv. Men man vill liksom ändå hålla i det för att det inte ska bli något problem sen eller så. Och ibland så släppnar hon faktiskt av väldigt bra. Alltså, eller ibland kan hon vara liksom för taggad när jag är här. Så att då när jag sticker så kan hon... andas lite. Men alltså jag mår ju, om hon mår dåligt när jag går, så mår jag sämre och lämna henne för att man ser liksom hur ledsen hon blir. Och hon får som panik när man tar på sig skorna. Jag tänker nu, jag vill hänga med, jag vill hänga med. Nej, kommer snart. Ja, jag har gått och lagt mig. Tiden liksom bara flög iväg. Och nu är jag jättetrött. Och jag tänkte kolla på en serie och lägga mig och sova. I alla fall. Tack för att ni kollade på den här vloggen. Ja, och ge den en tumme upp om ni tyckte om den. Så syns vi nästa. Och glöm inte att det finns länk i beskrivningen till Nextory. För 50 dagar gratis. Woohoo!